Jag som var så rolig att dricka vin med ja, det är titeln på Rebecka Åhlunds bok eh, som är en eh, ögonöppnare, tycker jag. Bitvis också en smärtsam läsning, men jag tror många kan känna igen sig framförallt i alla situationer som man befinner sig där det finns alkohol och det flödar det här nya med bubbel överallt. Hos frisören, när barnen har kalas. Jag kom över och på ett glas bubbel. Eh, nu sitter du här och är nykter alkoholist. Eh, och det har det varit. Hur länge har du varit och Drygt halvt år. Ja. Mm. Vågar du lita på det? då? Kan man göra det? Nej. Det kan man aldrig göra? Nej, Alltså, jag, jag blir aldrig frisk. Alkoholism är en kronisk sjukdom. och Jag kan vidta åtgärder varje dag för att hålla mig nykter mm. men jag kan inte slappna av. Nej. Du måste, vara, du måste vara på din vakt hela tiden. Ja. Mm. Det, det här som jag sa om, som har blivit en dryckeskultur inte bara nere i Sydeuropa utan även i Sverige. Mm. Nu bor ju du i England, men, mm. men här är det också så att det serveras ett bubbel till på frisören på fredagen. Och det här har ju bara ökat hela tiden och väldigt mycket tycker jag är bland tjejer som lägger upp bilder. Mm. Som var ju du med. Mm. Ja. Kommer, kan du beskriva hur det här, vad du kände då när det här var väldigt positivt? Mm, du menar när det var positivt drick För dig, att dricka? Ja, när du sögs in söks in i det här? Ja, alltså, jag har ju alltid förknippat alkohol i alla dess former med någon typ av fest och mm. guldkant och liksom roligt. Fyra. Ehm, mm. Och sen så... Och Det fungerade väldigt länge. Jag hade roligt med alkohol och jag kunde trycka bort känslor med alkohol eller jag kunde liksom stå ut med att livet var lite tråkigt med hjälp av alkohol. Mm. Och um, men jag ska inte sticka under stol med att jag har haft väldigt roligt. Jag, menar, jag drack mm. ju som en normal person i väldigt många år mm. uh, och jag omgav mig med människor som drack som jag eller kanske till och med mer. Eller mm. liksom så jag trodde verkligen inte att jag en sån som jag kunde bli alkoholist Nej, eller vara som... alkoholist. Eh, men sen så hjälpte ju det mig när det började bli mer och mer destruktivt. I efterhand kan jag ju se att jag har druckit och använt andra typer av liksom, eh, grejer utanför, utanför, mig, utanför mig själv för att förändra hur jag mår. Och hantera, det... ja, men jag, som, som yngre så var jag besatt av liksom, Nike Air Max och skulle ha vissa modeller av skor. Alltså, eller av ja, du killar. Att det det. Eller av, liksom, att jag mm. alltid ville ha något utifrån som skulle fixa, hur jag, som skulle fixa mig. Liksom. Mm. Um, men alkohol var så otroligt lättillgängligt. Eftersom så många använder det, eftersom det är en helt normaliserad drog och helt socialt accepterat, så var det ju väldigt lätt och, För till. Ni flyttade äh, familjen. Mm. Din man, Johanna Sunér, har två barn. Till England, till mm. London. Mm. Och där beskriver Du kände ingen, du skulle leva ett frilansliv. Det gällde ju att knyta kontakter. Och Väldigt snabbt så är det ju, bjuds det på drinkar och mm. kommer in i den här puben. Och överallt så är det alkohol. Ja. Och det här blir någon... Det är som att det är något klister mellan människor också. Ja, Det tror jag i och för sig, Det sig... blir en lite felaktig bild att säga att jag flyttade till London och blev alkoholist. Det var Nej, i det London som jag plötsligt fick chansen att dricka. Så som jag som ja, men ja. um, Vad menar du med det, då? Så att jag inte säger lägger ord ner dit, men, som du hade velat? Nej, men Jag tror att jag egentligen, alltså, Jag har alltid, sedan jag var liten, liksom, haft ångest och du vet, varit oro, haft orolig. Själv. En orolig själ, ja. Eh, och jag har behövt hantera det hela mitt liv. och Ibland så funkar det med liksom att äta för mycket eller du vara besatt av ett par skor. Men eh, om jag hade... Jag tror att, så länge jag bodde i, i Sverige så var den sociala kontrollen mm. ändå ganska stor. I London kunde jag vara vem som helst. Där riskerade jag liksom inte att träffa någon jag kände på gatan um, om jag hade druckit två glas vin till lunch. Liksom. Och Du kunde um, byta miljö eller ja, ja, väldigt mycket så. Men också att... Jag tror att det är jag upplever att det är ungefär likadant i Sverige mm. med alkohol. Att det är otroligt socialt accepterat. Och En otroligt stor del av vårt sociala liv är uppbyggt kring alkohol. Min mamma när hon träffade sina kompisar på liksom 80-talet, då fikade de. Mm. Du vet, de satt och drack kaffe i evigheter medan jag och mina kompisar gick ut och tog två glas vin. Eller, du vet, till slut skojade vi om att vi skulle ta, ska vi gå ut och ta elva glas vin. Du vet. Mm. Och det går att skoja om det så länge också. Mm. Men du, när, när kom du till en punkt när du själv... Ofta är man ju ganska sen själv på att erkänna för sig själv mm. att nu är jag illa ute. Ja... Jag... Jag var illa ute långt innan jag ens tänkte tanken att jag kunde ha problem. Tror jag. Eller jag, man väldigt, jag var väldigt, väldigt duktig på att förtränga saker och inte koppla ihop saker och inte... Liksom, ja, men självbedrägeri, helt enkelt. För att Jag var så rädd för att sluta dricka så att jag ville verkligen inte vara alkoholist. Jag så här vaknade efter en blackout och mindes inte hur jag hade kommit hem på kvällen innan. Och sa till min man, tänk om jag är alkoholist. Man bara, ja det är du kanske du vet. Du dricker på morgonen och du har jätteproblem att smusla ut liksom tomflaskor i recyclingen ute i parken. Istället för att slänga dem i vanliga recyclingen för då skulle min man upptäcka dem. Alltså allt det där. Men upptäckte han inte då? Nej. Var Eller jag, jag, tror, jag, var, jag var en otroligt klimatmedveten och smusslig alkoholist. Um, men jag tror också att eftersom han var med hela tiden så blev det gradvis. Mm. För, det här får egentligen han svara för. men Det blir liksom gradvis, och mer och mer blir acceptabelt. Jag menar Han hittade en halvdrucken flaska i min troslåda en morgon. Och ändå var liksom, han sa han inte så här, du är fan alkoholist du måste söka hjälp. Han sa inte Det mm. Och jag tror att det, var, det hade inte spelat någon roll. Mm. Han sa ju ofta till mig nu, nu måste du försöka ta det lite lugnt. Eller du vet. Mm. Då blev jag bara arg. Jag tror att Det måste komma från en själv. Mm. Eller någon helt utanför. Ja, alkoholister är För väldigt det är... envetna personer. Jag skulle bara blivit sur. Typ. Men Det är ju smärtsamt också med barn. De tycker inte om att föräldrar förändras. Överhuvudtaget. Nej. Och Bland annat säger en av dina döttrar du får inte dricka nu när pappa åker bort. Mm. Vad händer med det då? Um, det är fortfarande svårt att prata om, för det är fortfarande uh, smärtsamt. Jag... Min pappa var ju alkoholist och mm. jag bad honom jättemånga gånger och slutade dricka. och Han lovade mig jättemånga gånger att aldrig mer dricka, och så gjorde han det igen. Och sen så slutade han. Alltså han, slutade ju, han sökte ju aldrig hjälp utan han tog ju livet av sig när jag var 11. Jag har i efterhand förstått att det liksom ja, det var ett självmord men, men det var ju också... Han dog ju. Det var ju den här sjukdomen som tog honom. Liksom. Mm. Han skulle ju aldrig ha gått den vägen om det inte var för att han drack. Liksom. Mm. Eh, och Det kändes helt sinnessjukt att jag skulle hamna där själv och svika mina egna barn på exakt samma sätt mm. som liksom traumatiserade mig som barn. Mm. Um, men det hände några gånger liksom det, sist, det sista året. De bad mig sluta och jag kunde inte. Jag kunde hålla upp i några dagar och sen så tänkte jag att det var lugnt och fortsatte. Um, och jag I, tror smyg. Att, I smyg? I smyg. Alltså, I smyg fram tills det var middagsdags och alla... Du vet, vi hade en massa vänner som kom, och man dricker vin en tisdag. och allt. Det är liksom bara lite festligt. Mm. Um, men det det gjorde med mig... Ja, hon sa nog, det var att hon sa i precis rätt tid. Sen så hade jag... Liksom, jag fyllde 40 och trodde... Min man hade arrangerat en överraskningsfest. Och min första tanke när jag såg alla människor som hade kommit dit för att överraska mig var Fan, också, det här är en intervention. Nu har de kommit för att lägga in mig. Fem. på rehab, liksom. och jag tror, och Vid det laget var jag så fruktansvärt trött på mig själv. Mm. Jag hade liksom aldrig någon sån här... Man pratar om att nå sin absoluta botten. Min sån botten var väldigt lång och tråkig och ensam. Liksom. Det, var inget så här, alltså det hände ju katastrofala grejer då och då, men det var inget så här... Du vet, jag åkte aldrig fast för polisen och jag körde aldrig bil full. Eller liksom, det var ingenting sånt liksom, som syntes utifrån katastrofalt som hände. Men, Men då där någonstans Jag var så trött och det var så mörkt. och Jag tror att jag också kände nu är jag 40 jag börjar närma mig samma mm. ålder som min pappa var när han dog. Mm. Och det, på något sätt... Men de var inte, de tog, tog dig inte till något nej. ställe? där du skulle Nej, vi hade lägga fest i den tog mig till en jättefin fest. Mm. Du, det finns en bild som du inte vill visa för att det är en kvinna. Det är du, som mår så fruktansvärt dåligt, eh, som är blåslagen. Vi ska inte visa den. Eftersom du inte vill det. Men Kan du beskriva vad, hur, hur hade du hade blivit så blåslagen i ansiktet? Um, nej men det var en helt vanlig kväll. Två eh, kompisar från Sverige var och hälsade på. Vi drack. Jag drack förmodligen mycket mer och hade börjat tidigare på dagen. Um, och Vi gick mot den lokala vinbaren där jag, som jag hade som vardagsrum och jag hade ett par höga platåsulor på mig. Och snubblade på... Du vet, när det sticker upp så här mycket kant i trottoaren. Jag snubblade på en sån och smashade hela facet in i en lyktstolpe och bröt näsan mm. och fick så här dubbla blåtiror. Och Alltså jag tror det fortfarande krasar lite. om man gör så mm, det Jag har ett litet ärr här. Har... Vad sa du hade hänt? Nej, men då var jag, eh, jag trodde ju själv att det var för att det var en så här stor kant. i. Mm. Och sen sa, Jag minns att min man sa att ah, du var ju faktiskt lite full också. Mm. Men det ville jag liksom inte kännas vid. Så Det var sulorna och kantens fel. var var inte att jag det liksom Och guldanden. Ja, den kom inte då. Jag slog lyckligtvis inte ut några tänder mm. den gången. Det hade kanske kunnat du vet, mm. få mig att vakna lite tidigare. Jag vet inte. Den satte jag in... Jag har alltid velat ha en guldtand. Mm. Den satte jag in när jag hade varit nykter i tre månader. För det... att fira, typ. Ett delmål. Så får man så mycket pengar över när man inte lägger dem på vin hela tiden. Det räcker till en gultand. Nästan. Men du, Vändningen den kommer ju inte bara hur enkelt som helst, förstås. Nej. För vad, vad gjorde du för att bli nykter? Jag ringde till en anonym hjälplinje och sa hej, jag Rebecca, Rebecka jag tror att jag kanske är alkoholist. Mm. Och det var alkoholist. I efterhand så blev det så patetiskt, för att det var så här, klockan är... liksom tolv en torsdag och du är redan full. Ja, du har nog vissa alkoholproblem. Tolv på dansk. Ja. Mm. Um, och då så var det en vänlig man som svarade och sa så här. Det är lugnt, det är jag också. Jag ser till att någon ringer dig inom ett dygn. Och det gjorde en kvinna som tog mig till mitt första möte i en tolvstegsgemenskap som jag inte kan säga namnet på, för den är anonym. Mm. Um, och Det är väldigt viktigt, att den är det, är för att man för att skäms för att gå dit. Um, och Då sa jag för första gången, i ett rum fullt med folk som jag inte kände... Jag heter Rebecka och jag är alkoholist. Mm. Och sen dess så har jag fortsatt med det. Mm. Så jag går på möten och jag har lärt mig. Jag har gått igenom tolvstegsprogrammet. Hur kändes det att stå där, där rummet och säga det? Jag satt. Jag satt i ett hörn och höll någon i handen och grät. Typ. Mm. Jag var jätterädd och jätte, jätte ledsen och Samtidigt, någonstans liksom så var det en sån lättnad. Mm. Är det skam som gör att man inte vill? Jag vet inte vad känslan är. Mm. Jag tror att det är skammen också. för mig. Var det... Jag kunde inte föreställa mig hur livet skulle bli utan vin. Mm. Jag fattade så här: jag måste sluta dricka. Nu får jag bara acceptera. Du vet, Man pratar mycket om acceptans. Mm. Jag trodde att acceptans handlade om att sen nu får jag acceptera att livet kommer att bli så jävla tråkigt här liksom från och med nu. Blev det Nej. Jag är ju här nu, jag är ju vaken. Det är inte alltid skitkul, men... men... Men det är jag är inte sugen en, på att någonsin vara full igen. Men det är en bov, lite grann att ha långtråkigt. Ja, att det försöka. skriver jag om i, mm. i boken. ju. Hur mm. Enda gången, fortfarande faktiskt, som jag varit riktigt nära ett återfall var när allting var rätt bra. Mm. Allting var ganska lugnt och skönt. Uh, och jag, jag bara, nej nu, jag måste. Du vet, och det fanns vin hemma. Och jag bara, så här, uh, och så själv, liksom, rannsakade jag mig själv. Vad är det som har hänt som får mig att känna så här? Och då var det att jag hade haft lite tråkigt mm. i 20 minuter. Mm. Vad gjorde du då, då? Satte mig på händerna så att jag inte skulle gå till kylskåpet. Mm. Och sen gick det ju över. Mm. Och, så, och så skrattade jag lite åt mig själv och var liksom så här, come mm. on. Men du, om man försöker, om du skulle lära känna dig själv som du måste ha gjort när du båda gjort boken och det här, så är det ju att du har haft ett beteende som du har flyttat från saker. Mm. Du beskrev ju det tidigare. Va, det kanske man måste acceptera, att man får hitta på någonting som inte gör skada. Har, ja. du, har du behövt göra det? Mm. Alltså jag, har ju, jag har ju experimenterat till exempel med valnötter. Det skriver jag ju om i boken. <laughs> det. Jag blev, det var ju lite oväntat att man kunde gå upp tre kilo på tio dagar och bara äta sådana enorma mängder valnötter. Mm. Um, Ja. Jag har haft det lite olika... Jag kan bli hög på att jobba. Till mm. exempel när jag jobbade med boken mm. så hade jag en vecka som jag var liksom helt... Ja, jag var som att jag var hög på mm. att jag jobbade hela tiden mm. så otroligt intensivt. Men jag får alltid en baksmälla efter det. Mm. Så jag har inte råd med de där supertopparna längre. Mm. Eller jag har det, men då vet jag att det kommer någonting jävligt jobbigt efter. Du får acceptera att det är lite tråkigt istället. Ja. Sitta på änderna. Lite lagom. Att det lite får vara lite lagom. ibland. Mm. Att det är liksom ok. du, eh, den här boken har ju fått jättefina recensioner och betytt säkert mycket för många. Vad har du fått för reaktioner från människor mm. som, har, som kanske tror att de är i samma situation som du? Jag får ju... Det har varit helt överväldigande, faktiskt. Jag får flera meddelanden om dagen mm. från folk som fortfarande lider som fortfarande är i liksom, sjukdomen. Eller som tänker att de kanske kan vara alkoholister eller att de känner igen sig i det här och mm. det här i boken. Och liksom så där. Mm. Allt möjligt. Och även jättemycket från andra nyktra alkoholister som känner igen sig. Mm. Du Var du rädd att du inte skulle vara så rolig att vara med? Jag som var så rolig att dricka med. Mm. Nej, alltså... Jag har ju... Det hände någonting. Ja, det är inte mitt problem. Alltså, om du tycker att jag är tråkig, var mig vant med mig då. Det är liksom din business. För jag tänker här, att det är lite det som ligger bakom här, att du var en partytjej ja, som alltid fanns där. Ja, och aldrig ville sluta. Det var din självbild jo, också. Ja, det var det ju. men sen så det gick ganska snabbt att inse att de, jag hade ju liksom ett sånt... Jag hade ju en liksom hangar full med... Ut, ja, jag förvarar dem inte i en hangar, det hade ju varit olagligt, förklart. Men jag hade liksom så mycket folk som var bekanta som jag tyckte om att dricka vin med. Och ibland så är det allt man gör tillsammans. Och Då så finns det inte riktigt någon poäng, vare sig för mig eller dem mm. att fortsätta underhålla någon sorts bekantskap när jag inte mm. dricker längre. Det är väl inte de heller. Jag är inte orolig för att vara tråkig. Nej, det är jag faktiskt när inte. När du säger nej, då? Jag dricker inte, ja. eller jag vill inte ha. Nu la jag ut på Facebook att jag är alkoholist och ska sluta dricka efter en vecka. Mm, så att alla vet. Efter en veckas nykterhet. Så att alla jag umgås med vet ju. Men det, alltså det händer ju så här... Man blir ju erbjuden vin mm. överallt hela mm. tiden. Liksom. Och nu Flyg, ser du –Nu Flygplan, mm. ja, fester och... Ja, men det har varit så här, några gånger folk försöker... du vet, mm. någon som, så, som är som jag var. Mm. Man vill hälla upp till alla mm. andra för att man vill kunna dricka själv. Och man blir väldigt obekväm om inte alla dricker. Mm. Um, och då har det varit några tillfällen när det liksom... Är du liksom gravid eller har du, mm. äter du... Ja, du går på antibiotika, eller? Man ba, Nej, då har jag faktiskt sagt så här några gånger när jag är nykter så att jag kan inte dricka längre för jag har gjort det tillräckligt nu. Liksom. Mm. Eh, och då blir det. Jag tycker inte det är så farligt för jag skäms liksom inte längre. Men det blir väldigt obekvämt för folk. Mm. Det är intressant. Mm. Och, och det är också, det är lite farligt. Jag försöker undvika att säga det därför att det näst det tråkigaste som finns är att prata om alkoholism med människor som är lite fulla mm. och som själva egentligen bara vill att jag ska säga men det är lugnt, för du är inte alkoholist. Och så, du vet. Mm. Ja, men Jag tycker att din bok är jätteviktig och bra. Tack. Väldigt roligt att läsa, eller intressant att läsa. Tack för att du kom. Tack för att jag fick komma. jag